Som vanligt tillbringar kungafamiljen sportlovet i Storlien. Och Lilla Magasinet var med då familjen ställde upp sig för en sedvanlig pressfotografering. Men hela familjen var inte samlad. Prins Carl Philip är i New England i USA, så för honom blir det ingen svensk vinter. Med vid fotograferingen var också renen Polaris. Ja, jag lyckades ingenting. Jag fick en. Ja visst, jag såg en på tvn. Jo, det var bra. Ja, det var väldigt fint. Ja, men det var fint vet inte, men jag fick en. Nej, bara var en. Två. Han är rätt liten. Hans bästa vän nu. Ja, vi har förstått det. Det är lite. Det är ett skolare. Jag tyckte det var så otroligt fint när jag kom till Sverige första gången och här åkte till Storlien. Det var att man kunde bara ta sina skidor längre och bara åka ut i naturen. Utan att vara tvungen att gå en viss bana som man gör i Alperna. Då är det 5 kilometer löp som det heter, eller 10 kilometer. Men det är samma plats hela tiden. Man har inte frihet bara att gå ut. Och här kan man bara gå ut. Det är fantastiskt. Sverige är bra på det sättet. Underbart. Underbart, verkligen. Det är en frihetskänsla som är otrolig. Och sen sitter man ute och grillar korv. Och alla kan det också. Alla kan göra en sån snöbänk som man kan sitta på och göra eld. Det har man inte lärt sig i Alperna. Vilket föredrar kungen, utförsåkning eller längdskidåkning? Jag tycker det är lika roligt båda två faktiskt. Jag blir mer och mer längdåkning nu. Jag har ju också mycket här utför nu i alla herrans år, så att börjar kunna jag tycker. Så att, det är nästan trevligare att gå på lite småturer. Och då är det klart att då är det väldigt kul om man ser lite riper och andra spår. Om man har ögonen öppna så finns det alltid någonting.